Hej på allihopa! Ja, här ser ni ett tufft läge i ruffen. Och framförallt på höstarna, nu när ruffarna är saftiga och långa, så är det inte så lätt att komma ut. Men jag ska ge er några tips. Vilken klubba man ska ha, det är viktigt. Det kan ju klia fingrar att man vill ta en hybrid eller en träklubba och slå in den på green. Men vi ska få se hur det går. Så nu har jag en hybridtre här. Så jag ställer upp till bollen. Så tänker jag, nu jäklar ska den in på green. Och så slår jag. Nej, det går knappt. Jag kommer inte åt bollen. Istället då, så ska man nu välja en loftad klubba. Inte en järnsjua. Jag kommer välja en wedge. På så sätt kommer jag åt bollen. Jag har mer loft så kommer jag ner till bollen. Och vad gör jag med stansen? Eller bollplaceringen rättare sagt. Ja, jag kommer ha den mycket längre bak i stansen mot min höger fot. För att komma åt bollen, komma brant in i bollen. Och slippa ha gräs mellan boll och klubba. Så att det kan se ut så här. Bollplacering långt bak. Och nu kanske det viktigaste. Jag kommer ha mycket vikt på vänster fot. På så sätt kommer jag skapa ännu brantare infallsvinkel till bollen. Så uppställningen ser ut så här. Fram med vikten på vänster fot. Bollen långt bak. Och så ner på bollen. Suveränt. Bollen bara sticker ifrån ruffen. Och sen har jag ju pinklubbor. Det gör ju också lite lättare att komma ur ruffen. Skämt åsido. Viktigt. Bollplacering långt bak i stansen. Fram med vikten på vänster fot. Och framförallt välj en loftad klubba. Och ta den närmaste vägen ut på fairway. Så kommer du klara av de här ruffslagen. Lycka till!